Effekterna efter krisen på 90-talet var många. Dels så uppstod det nästan en rädsla för aktiespekulationer, och det här bottnade i att 80-talets kasinoekonomi hade inneburit att många faktiskt gjort stora misstag i sina investeringar. Dessutom så blev finländarna försiktigare med att ta lån, och bankerna började regleras hårdare. Det ledde till att bankerna inte längre kunde investera och spekulera hur vilt som helst. Det här lär vara en av orsakerna till att Finland inte drabbats lika hårt av 2008 års kris som många andra länder. Och nu märker vi att kraven på att bankerna faktiskt ska regleras har ökat. Och framförallt inom EU så har man försökt införa olika sätt att minska bankernas möjligheter att spela bort människors pengar. För att finansiera sina utgifter under 90-talet så var staten tvungen att ta lån. Och den finska statsskulden var faktiskt uppe i 60% av BNP under delar av 90-talet. 90-talet ledde till en strukturell arbetslöshet. Människor som hade oerhört svårt att få ett nytt jobb. Det här handlar bland annat om en datorisering som skedde inom företagen. Tack vare datorer så blev arbetet effektivare, men samtidigt så behövdes inte människor längre i lika stor utsträckning. Och det betydde att även om tiderna blev bättre så återskapades aldrig de här arbetsplatserna. En del av de som blev arbetslösa var i 50-årsåldern och valde att förbli arbetslösa istället för att söka nytt arbete, för att de visste att de ändå skulle gå i pension inom några år. Men ändå så har vi ju en procent människor som hela tiden egentligen står utan arbete. Och den strukturella arbetslösheten är svår att komma åt, eftersom det handlar om att människor har fel utbildning, människor har kanske ingen utbildning alls, och människor kanske också bor på fel plats. Om en fabrik exempelvis stänger sina dörrar så kan det leda till att hundratals människor på den orten står utan arbete. Och det är lättare sagt än gjort att hitta ett nytt arbete om du har många års arbetserfarenhet av fabriksarbete, men det finns ingen fabrik som vill anställa dig. Summa summarum, så både arbetslöshet och ekonomiska kriser har många orsaker, och att hitta lösningar på dem är inte det lättaste.